Δεν με ρίγω με αμύρο. Παλό. Fan gick min mick av där nu eller? Så hej! Vem är det jag har med mig idag? Vad har du med dig? Ja, vem är det som är det där... vita skinnet bredvid mig som är level 16 och har en Batman-profil? Det är jag. Ja, vem är du då? Jag är din kompis. Ja, vad kul att träffas min kompis. Och jag heter Terry Binky. Terry Binky. Ja. Jag hittar sexiga tröjor. What the? Password. Jag har Deadpool. Jag har Deadpool skinnet. KFC. Ska jag sätta på Deadpool? Ja. I så fall har jag också Deadpool, om man ska säga det så. Jag har Deadpool skinnet, kolla. Kolla på masken, jag har Deadpool skinnet. Fan är du? Okej, jag tänker köra random challenge med skins. Så jag måste bara filma alla mina skins några sekunder. Och glöm inte att ta med mig i itemshoppen. Så skins. Video. Nu blir det random outfit här. Tryck på ready, bror. Tryck på ready, bror. Åh, jag vill ha den där. Jag vill ha den där. Nu blir det random outfit här. Tryck på ready, bror. Jag är sent på att filma. Var landar vi? Är du redan inne i gamet? Nej. Kan du trycka på ready? Jag har lust på att sätta på gliders och sånt här. Skin combo och samma grej. Så här, Men kan du inte köra random? Och så... det skinnet du får med. Det skinnet... det är som vi säger att jag kör random skin... grej. Och så får jag liksom läggen där. Då får jag bara använda läggen där. Ska allting vara random? Allting ska vara random. Allting. Men som syn där nu så har jag absolut inga gröna skins. Så jag bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Vad tar man såna här som Slurpy Ripley? Alltså vad tar man Ripley på? Och Sight Trooper, det är ju från... Fick du en snygg skinkom? Ja, det passar faktiskt. Det är ju en pepparkaka också här i jultema. Tryck på ready nu och så får vi se vad vi får i gamet. It's slumma time. Ramlar någonsin ner, Alvin? It's slumma time. Vänta, jag måste gå och kolla en grej. Jag blir tillbaka om en sekund. Eller fem sekunder. Jag är tillbaka. Nu blir det random outfit här. Glöm inte att prenumerera på min kanal. X-Shadow. Fan jävla julgrål. Jag är banan. Skäms på dig. Fan dra mig i brassan. Ska vi köra salty? Om du vill.
Ja, okej, okay, visst. För, alltså en sjuk grej, jag har aldrig landat där. Fast nu landar jag på Sater. Jag har aldrig kunnat... Okej, okay, jag har bananskinnet, jag har för mig att bananskinnet är... Jag har såhär fri en så här som flyger av med mina händer som åker av här nere. Ja, det har jag också haft för. Inte nu längre. Och nu har jag ett lila skin. Vad har du för skin på din färg? Det här är en bra skin. Det här är en bra, det här är en bra skin. Kolla. Jag såhär, men vad fan, du har ju legendary. Åh, nej, du har blå. Du har blå, bra. Då kan du använda vapen. Du måste bara hitta lila vapen till mig. Så kommer bli... Oh my gosh, det här är min kompis. Hallå? Hej! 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 Jag är Leon! Terry, jag kommer och skydda dig. Okej, vi ska bara få blåa vapen. Du får bara ha blåa vapen, Terry. Jag måste ha lila vapen. Ja, för det är lila skin. Jag är blått skin. Hallå, Marshmello. Jag får bara blåa vapen. Han är bakom. Jag gör med mig. Och jag vill få använda pickaxe. Han pickaxas! Han pickaxas! Terry, du kan pickaxa. Jag pickaxar han två gånger. Eller göm dig där. Men du får inte döda han med det! Får bara använda blåa vapen? Men nu ska jag det? Sakta! Okej, ska din kompis vara med oss nu eller? Ja, det ska han. Jag blir ready! Jag tar på ready! Nej, jag vänta, innan du trycker ready där i hubben, vem det nu än är, så måste du ha random skins på. Okej, vänta, jag måste... Allt ska vara random, då. Till och med pickaxen och sånt. Nej, inte pickaxen, det behöver bara vara skinsen. Jag hann inte. Okej, men det är okej. Ja, då får vi säga att du bara får använda lila då, bara för att du har ett lila sim just nu. Nej, men jag vill ha drawn gun! Nej, men jag vill ha drawn gun! Domar! Nu har jag kommit in i matchen. Jag är inne i matchen. Snälla. Åh, jag har en dammsugare. Äntligen, jag ska få Fortnite på min mobil nu, äntligen. Gud, fucking nördade varenda dag och natt. Åh, frick, jag är en asdålig skin-kombo. Mitt skin är svart. Mitt skin är svart, och så är det svart på det. Det är svart, jag bär. Då blå. Är det grå. Vi kör grå då. Vad ska jag landa? Nämna lila. Shark, okej. Okay. Ingen kommer kunna använda Skyas vapen här nu. Det är ju inte bra dock när vi landade shark. Okej, okay, försök att inte landa så nära varandra. Fast landa på samma ö, The Shark, alltså, men försök att liksom landa några meter bort. Jag tänker landa i basen nu. Jag hör inte er. Mm, tack. Antar jag, om ni sa något.
grabbar. Inte som planerat. Hallå? Fuck, gör de fortfarande något? Alltså. Jobb, din jävel! Jag ska bara försöka connecta dig. Jag vill inte vara no skin. Hata no skin. Tell me how you hate me, so try and replace me, nice to me, how you hate me, I can let you do it all, but all alone, and you know it now, oh, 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 look at me sitting, and now it's Fortnite, I'm playing, baby, I'm sorry, and I won't care. If you would die on my shell. Even that. Okej, det är som de redan har brutit upp källsamman. It's up to you now. Don't talk. Don't look. You will die. Welcome to the agency.
to recruit this team of agents. The Alsels, a feline enforcer that can take some serious licks. Midas, a mastermind with the golden touch. Maya, an elite specialist that becomes uniquely yours. And more. Hello? Just det, men jag tror att det är någon som har läggt. Alltså jag vill bara lägga den bort. Men jag och Claes börjar finnas. Ja, jag har någonting som är epic. Fick det var bara en. Där. Hallå? Hör ni mig? Hallå, hej, nu hör jag er. Okej, ska vi köra att vi får bara använda bossas vapen när vi får dem? Ja. I'm cool. Okej, vem ska vi ta? Jag tycker vi ska ta hon där
The Shark, för där finns det faktiskt två jäkla vapen. Så kan typ jag som Rappler. Du kan väl bli redo och funka det för dig? Vad sa du? Funkar det att du blir redo? Funkar det att du blir redo? Funkar det för dig? Jag är redo. Va? Ah, du är det. Oh my god, min roll. Min loading screen. Här får jag links på sig med en rumpa som kommer ut. Nej, jag skojar. Vad fan, min är på Bright Bomber som är på en jävla lekplats med sin enhörning. Vad fan det är. Du ska prova att spela på mobil snart, så efter det här gamet ska jag prova att köra på mobil. Och det kommer gå åt helvete, men jag satt på liksom autoshoot, så att man kan, så länge jag har ett läge på någon som skjuter den. Så, och auto-aim, oh my gosh, kolla på min kombo, kolla på min kombo. Alltså, guldhund, sån här pickaxe. Passar klappa inte. Fuck you hund! Titta i min då, jag har fan ingen rygga. Men... Okej, okay, då landar vi i The Shark. The Hawk. The Shark. The Park. Oh. I'm not the parking place, you're not my fucking beep. Beep, beep. My sensors. Beep, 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 beep. Sandy Shores. Sandy Shores, jag spelar lite för mycket GTA. Sandy Shores är ett ställe från GTA. Ja, jag spelar lite för mycket GTA. Märker det, bro. Märker. Okej, okay, ska vi försöka hålla ihop nu på The Shark? Vi får använda alla vapen tills vi, när vi väl får, vad heter det, någon sån där mythical weapon då, som sagt. Så om du hittar en pump, kör på. Jag tänker landa här nere vid badet. Så jag, ja, jag får bara ta grå loot. Nej, ta vilken loot du vill. Du får ta vilken loot du vill nu. Yay, fast jag kommer shake down dem. En henchman. Ja, tack. Det hade faktiskt hjälpt mig. Fuck. Vänta, dödade du henchmanen? Nej. Ja. Nej, det fanns en annan här, så det gör inget. Men döda inte han, knockar han inte. Knockar han inte. Så, nu ska jag bara ta Greger här. Nej, men! Du är dum. Ja. Så, kolla. Nej, nu... Kasta inte ut honom. Sätt ner honom på marken. Jag vill visa mig en supersen grej. Sätt ner honom på marken. Ja, men är det inte bättre om man öppnar så här? Frågetecken. Ja, faktiskt. Ja. Alltså, kolla nu. Hallå, kommer han igen? Kommer han igen? Nej, man, det är inte bara det där. Man kan göra det med alla. Är du... Lyssnar du på mig? Men jag har bara här på sönderkistan. Får jag göra det? Ja, gör det du, så kommer du få sin loot som du vill ha. Det var ju en jättesnäll loot. Ja, jag vet. Boom! Inte så att det... Nej, det var ju verkligen ingenting här. Det är en kamera på mig. Ja, oh, wow, kul. Kamera, vad är du från? Människa. Det där är hon ju en fetto! Fick fucking ner henne. Sämst. Gulliskart, får du ta den? Oh my gosh, den är oändlig. Aj. Vänta, kom. Vad sönder kameran? Här. Du får all min loot, för nu har jag hennes grejer. Oh my gosh, jag måste ta med kit. Fan, finns den då? Bro, jag har oändligt med skott på min grappler. Ah, jävlar, fuck, hjälp. Hallå? Hej? Hej, Hjälp mig, det är en riktig människa som har klätt ut sig. Ja, snälla.
fort, han är FPS. Bara kom ner här, bygg som fan. Ja, jag har ingen match. Vilken henchman? Han där! Om du inte... Kom igen! Yes! Så röva mig, röva mig, röva mig. Men nej, kom. Det kommer skjuta sönder den basen, du vet. Men bygg! Såhär bak är du typ såhär. Du ser, nu slutar den. Du ser, jag är fucking smart. Nu jävlar ska jag smaka. Nej, nu jag måste tyvärr ta med mig lite fusk här nu. Helvete, min kontroll! Fort innan det tar slut på alla skott. Har du AR-skott? Jag är en riktig person här inne. Du får vänta lite. Du får vänta lite. För nu jävlar ska den där bort. Och jag måste hila som fan nu. Ja, kryp mannen. Kryp. I'm coming. I'm the fastest guy in the world. Ja, verkligen så kommer jag bara. Surprise. Nej, du hinner. Fuck. Måste jag lave. Men nu blir Oven glad på din rygg. För fan vad glad. Ja, den blir glad. Kolla på den smiley. Mm, du ska få lite meds. Okej, jag... Men jag vill ha min guldiga grappler. Jag gillar min guldiga grappler. Ja, jag kan ta den. Ge det fan mig annars. Jag vill ha mina guldiga grappler. Hallå, jag har shield. Kom. Har du shield? Men jag har min guldiga grappler. Men hur fan ska vi komma in där? I huset? Fuck it. Frick! Fuck. Du... Spring, stormen. Vilken helgman. Ja men vad, spring, stormen kommer mannen. Vad som helst, vi behöver det båt. Finns en båt här borta. Och en XP-coin dude, så jag är nöjd. Alltså om vi var också... Jag väntar ändå på dig så... Ska vi skynda nu då? Bra. Kör den! Är du... Kör! Jag hann aldrig öppna... Ja! Där är det till båt. Nej men du! Skjut fan inte sönder min båt. Fan vad dåliga är för det här. Men Conny, nu får vi fan åka. Jag vill ha en ny, en hel, som sagt. Jävlar, du bara mischade över mig. Upp. Ja. Titta in i det där trädet! Mina skott! De snurrar! För fan vad coolt! Vad fan? Vänta! Hoppa på min båt! Hoppa på den! Och så grapplar du! Smartaste sättet! Men vi ska åka bort från stormen, människa! Det här var askul ju! Catch air. Men. Så ja. Jävlar.
sista. Ja, men här. Och jävlar vad långt fram jag kom. Det var skört med fram typ. Åh, oh, vänta alltså. Så vi kör bara all loot just nu. Hoppa på, mannen! Vi kör! Oh, det här är smart. Extra fart. Nej. Oh! Nej, fuck. Vi måste in i fort gräsflua. Men du, det här hjälper inte direkt om du tror det. Och det är ett airdrop i fucking Midus. Aj. Så tack nu. Gör inget mer nu. Men nu jävlar åker vi snabbt. Men du, stoppade hela jävla farten där. Det var inte snabbt. Fan, det är folk här. Det är fucking riktiga människor, banker Jons. Vad fan, har du inget bättre vapen? Alltså varför använder du inte din fi... Jag börjar bli lite sur på det. Okej, nu kör vi en grå blå formel bara. Ormor, du sätter på mig. Nu får du bara använda gråa och jag får bara använda... Du? Får jag... Eller vi får se här, vi får se. Kanske i matchen då kommer vi få se. Vadå? I matchen kommer vi få se vem vi är. Ja, just nu så ser jag vilket skin du är och du är Batman. Nej, jag är inte Batman. Jag är Kylo Ren. Alltså, är du... Alltså, du nördar ju Star Wars, människa. Jag köpte det här bara för att min kompis bara... Köp det här skinnet, köp jag! Köp! Nu! Just det, jag skulle ju spela på mobilen där. Får göra det imorgon. Imorgon är det fredag, det är skönt. Är det imorgon som det är fredag? Nej, imorgon är det torsdag. Vänta, nu måste vi titta. Ja, det står onsdagar på min kalender. För mig står det torsdagar. Jaha, okej. Okay. Var ska vi gå? Kan vi gå mitten? Vi kan gå mitten, ja. Loot peak. Okej, okay, okej. Okay. Då får jag bara använda blåa vapen och du får bara använda gråa. Nej, nej. Kolla på mitt skin. Kolla på mitt skin. Det är inte exakt samma. Jag har inte Batman skinnet. Okej, okay, det får du prova sen. Jag har blå skin. Jag har ett blått skin. Okej, får se. Är det en nice combo? Okej, okay, det är en nice combo. Kolla på min combo. Ja, det är jättesnyggt. Men skynda in nu. Du får använda alla vapen förutom ja, lila. Blått, äntligen jag fick ett blått vapen. Fan. Jag fick en sommarkin. Och för fan, så nära att jag inte kom in. Jag får bara använda ett lila vapen, för jag är lila pippo. Jag har en lila skar. Hur jävla fick du den då? Jag vet inte, jag hittade den. Här är den nya bank. Ja, jag vet. Banken är... Ah, hej. Skönt, ja, okej, det där. Skönt. Okej, jag behöver lite AR-skott här. Jag tror det där kommer vara... Nej, jag behöver AR-skott. Vänta, men jag vet du vad jag behöver? Jag behöver ett jävla liv. Vet du vad jag inte har? Ett jävla liv. Så den där pistolen vill jag ha, den där vill jag ha. Nej, jag kan inte använda den. Här och här.
av AR-skott och... Det där är hälften. AR och... Yay! Vet du vad jag tycker göra? Ghost! Nu är jag en ghost här, jag är ett spöke. Jag vill också vara ghost. Så då måste vi ha guldiga vapen. Nej. Noob! Vad är det där ghost-grejen man kan bli ghost i? Ja, det gjorde jag också. Kommer det någon? Jalla! Han är fan jättelåg. Ja, jag vet. Jag träffar han tre jävla skott. Kolla på honom. Måste gå till dig. Vänta! Fuck you! Midas! Jag kommer. Såja! Hur fan kan han inte vara död? Du tar han! Såja! Räva mig! Räva mig. Jag bryr mig inte, jag vill ha den här brandan. Räva mig! Stå still. Oh my, jag hör det bättre. Man får inte använda det där Midas drumgun då. Only like you. Men det får man det. Ja, just det. Nu ska jag bara gå och göra en grej. Du har definitivt inte följa med eller något. Och det är inte så att det är viktigt heller för andra. Men snälla! Du får inte använda blåa vapen ens. Du har ingen nytta till det. Nu får jag använda alla vapen som är så här rare, så här Midas och sånt. Får jag också använda dem då, eller? Kolla här då! Vi har andra teammates, kolla! Ja, jag vet. Jag är inte så dum. Jag har varit i Fortnite ett tag. Hallå, du får inte... Jag vill. Vi kör bara alla vapen nu. Ja, jag orkar inte. Jag har till och med... Du har redan... IK, jag måste springa ut med här. Men du, alltså är du... Jag kommer... Åh, vad... Det här teamet hjälper mig. Har du sniperskott? Nej. Jag har sniperskott. Jag måste få ut den rampen. Ching ching. Fick ner den. Nej, men det är så här Ghost, så kör vi att man får använda alla slags rarities. Oh, fuck. Var är jag någonstans? Jag är inne i en random vägg. Och döda. Vad fan är inte hans teammate? En pistol! Pistolnock! Jag gjorde pistolnock! Världens snyggaste knock. Sämst också. Jag gör så. Vi får ha vilken loot vi vill. Ja. Vi kör bara vilken loot vi vill. Vi kör så. Ja, jag orkar inte ens bry mig. Nej, jag vet. Så att det är större. Du tar det där med kittet. Jag går hit och var galen. Åh, jag blir sjuk.
Är det den där roboten? Ah! Knäckte det Big Ben här. Fan vad nära det där Rudolf är små på min... Rudolf? Vad fan är det? Ursäkta mig, jag försöker... Ja, jag behöver den där. Jag behöver den där. Har du ingen sniper? Jo, jag är den här. Ja. Jag behöver med pit. Och jag ska bara gå ner och titta om det finns något mer bra man kan ha. Och kanske döda någon på vägen. Tusan dem. Dra åt helvete med er. Okej, nu kan man reboota igen bara så du vet. Folk här. Är folk med mig? För fan vad han laggar på mig. Terry, kom och hjälp mig. Vad gör du där nere? Använd vilka jävla vapen du vill, men fan döda dem bara. Den där Avra är skitlåg. Använd drumgun, fan. Typ one-shotar han då. Det där är verkligen... Kom igen, du klarar av riktiga Midas, eller? Aj. Det var synd. Hallå? Gents, even out before you hit the road. Hey, what are you? There you go, friend. And what are you? Are you Jesus? There you go. Wow, Doc. I feel great. Yeah, me too, Doc. I could probably drive now. You're a real hero. Why do you do it?
just want everyone to have a healthy buzz. Okay, time for us to drive home. Yay!
Hi. Hi. Hello. Hello. Hey. Hör du mig? Ja, hör. Ser du? Hör du mig? Jag har inte hört dig. Ska jag unna ditt Fortnite-party eller med? Vad sa du? Ja. Solo. Så.
Visste du at Joysense på Fortnite? Mm, vad bra. Du får dö inte. Jag vill ha kills. Alla kills är mina kills. Så ja, en kill. Jag vill ha minst 3. Här har vi någon. För fan, du hade 100. Och jag har en grå jäkla pistol. Hur är det? Tror du på annonser? Har du mutat mig? Okej, du har mutat mig. Kul. Fuck you Fortnite. Fan, ska jag söka upp mig själv här på Fortnite. Fortnite, så starta Fortnite. Bättre lobby. Jag hade vunnit den där fighten alltså. Thank you.
fantasmare. Snap commute to a spiraling disaster catastrophe. Luckily, you've left your tray table up, and now you're the only survivor stuck in some godforsaken jungle. It's cold, it's muddy, it's wet, it's hot, it's inconvenient, and it's a bugger out of the way. Now, the first thing you gotta do is get a sense of direction. A good strategy is to find the nearest river, follow it. Let's go. Now we need to find some refreshments to wash it down. What do we have here? Now, it's very crucial you reach all the way in the back to get the freshest milk. Always, always, always check the expiration date on the back. It's imperative to your survival. Ah, just my luck. Chocolate chip muffins. Drinkable. And now the fruit fish turns salt water into delicious drinkable.